Då vill jag säga till dig att du är riktigt jävla snygg. Ja, ja, du ser ut som en tjej. Men jag kan inte ta på dig. Hallå i huset! Tjena Jonas! Tjena! Hur är det med dig? Ja? Ja, men det är bra. Hur har du själv? Ja, fan, det är grymt. Vill du ha en kaka eller står det på bordet? Det är bara att ta. Åh, tack så fan! Jag tar gärna en kaka. Eller kanske en banan! Så tar du bananen! Ja, kom. Franklin, han sitter där i ett viktigt möte. Ser du, han sitter där i ett viktigt möte. Mm. För viktigt möte. Så att han har inte tid att snacka med oss idag. Men det vi ska göra är att vi ska kolla datorn. För jag tror att Franklin sa att fan, nu är det uppdrag snart här. Mm. Okej, jag passar på att prutta i micken. Oh, den var bättre än igår, Jonas. Tack, tack så fan, tack. Vi ska hitta någon som är way too rich, sa hon. Men jag gömmer mig inte ens, jag är ju här. Ja, du ser mig nu. Way too rich. Oh yeah, oh yeah. Hey, what's up man? What's poppin? Ja. Han vill inte prata med mig. Ja. Oj, och så var du var piloten idag. Ja. Och jag var passagerare. Och så tar du rodret. Och det är en kille som följer efter oss med hoppa ur Jonas! Hoppa av! Hoppa! Han körde efter och jag såg en oppressor. Oh shit. Nu är vi en mil bort istället. Vänta, vart fan är han på kartan? Nej. Nej. Okej, övningskörning. Nej. Jag är tillbaka på lektioner nu. Det här är inte uppkörning längre, utan det här är, du vet, jag är på en lektion. Jag måste förbättra mig lite. Snygg parkering. Tack. Ja, oh, det här är sneaker, Michel, är ditt. Vi kör sneaker nu. Oh. Varför går inte kameran sönder? Okej, okay, spring, spring! Va? Jag vet inte varför, men det känns som att man ska springa. Jag hackar keepa den. Okej. Okay. Oh, we got it! Okay, Jonas, öppnar du dörren, eller? Ja. Stå med här. Hej, jag fick alla! Oh. Jävlar, vad fint! Speedrun. Ah, ja, då kör vi då. Va, hur fan fick jag han här? External device. I'm in. Ah! All right, search the area for the limo. Okej, okay, men då kör vi lektion 2 eller? Mm. Tjuvkoppla. Vi börjar på lektionen. För att testa att tjuvkoppla. Då är det bara att köra. Nej, varför är jag min egen lärare också? Oj! Vilket bra manövrering. What the fuck? Vem fan skulle ställa en limousin här? Det är en bra fråga. Men vem fan skulle sno Dr. Dre's låtar är också en fråga. Mm, så att liksom, vi får fråga oss mycket frågor här i natt. Åh, oh, här kanske den är. Utanför det gula. Ja, men är det här? Ja, ah, nej, jag är inte ens nej, i men nej, jag stod det alltså. Ja. Nej, men alltså. Ja, det gick åt andra hållet, ja. Jag tänker att vi splittar upp oss. Bra idé, konstapel. Nej, konstapel. Jag menar... Jake Paul heter jag. En ärbär boxer. Nej, hitta! Nej, take out the limo driver! Han drar ju nu! Hej! Finns det två platser på den där? Ja, det är det. Okej, du måste skjuta! Jag är redo. Nej! Nu är det uppkörning med MC som Matte ska ta. Tänk vad sjukt, såhär ens lärare sitter med och så krockar man sådär liksom. Backpack wheelie boys. Jävlar, det är dem. Nej, vi är dem. Ja, oh, vi är dem. Kan du en stund? Nej. Oh! Jag råkar tappa. Det här var ett stund, Jonas. Det här var farligt. Ja. De kom undan förra gången, men nu är det dags att döda dem. All right, jag öppnar dörren som vanligt. Ja, det var enkelt. Ah! Oh! Jag var skönt lite, alltså. Jävla. Man hör att den håller på att gå sönder. Oh, scheisse! Nej!
Jonas! Va? Helikoptern landade helt perfekt! Va? Skojar du eller? Den står ju här helt perfekt. Vi kan ju ta den igen. Ja, det går inte att ta den. Ja, ja. Ser du den? Åh! Va? Va? Vad gör? Ser du biten? Nej. Gå fram, gå mot mig. Fortsätt gå dit, rakt fram nu där du stod. Spring bara, spring allt vad du har. Vänta, va? What the fuck? Helikopter, helikopter. Vart är Limon då? Vet den. Var kan den Limon vara? Ja, ah, den är ju här inne såklart. Ja, ah, och du menar att vi ska flyga in med helikoptern där inne? Där är den. Men det här är inte sus. Jag står bara... Det här är inget suspicious. Nej. Åh, oh, Johan. Yes, du klarade det. Detection, Johan. Jag kan kolla i backspegeln och se det här. Nej, det är någon som skjuter på oss! Nej! Nej, nej, han kommer komma undan nu. Lilith, han kommer komma undan. Nej, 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 nej. Ta en bil, ta en fältsel, ta vad som helst! Jag har den, jag har den, jag har den. Jag tar också en bil, kör efter han bara, kör efter han bara. Någon måste vara nära bara. Kör! Jag tror vi hinner, jag tror vi hinner. Nej, nej, vänta nu. Sus, sus, sus. Oh, det var lite sus. Take a photograph of the entrance. Kan vi inte ta en selfie också när vi ändå är här? Ja, visst. Vill du eller jag? Ska jag... Aj! Du tar! Okej, okay, men nu tappar jag ju telefonen. Okej, okay, så. Där är jag. Där har vi en perfekt bild. Så är jag. Åh, oh, vad fräsch. Nej, nu försvann jag ju för att du slog mig. Jag hann inte spara den. Men vänta på mig. Nej! Nej! Aj, jag får ta en egen då. Mission passed. Hey, Franklin's back. Åh, oh, är Franklin här? Jag vill prata What's med Frank. Frank? Vart är Frank? Åh, oh, hej Frank. Hey, ska jag ta en bild? Fan bild. Ja, ja, ja. Åh, oh, den ska jag lägga upp på Instagram sen och skryta för mina kompisar. Det var kul att prata med dig, Frank. Eller vad du nu heter. Så sus. Jag bara Franklin. Skitjobbiga. Nästa mission då. Vi ska festa med Martin Björk. Va? Legit, det är Martin Björk alltså. Nej. Jag skickar på Snap nu. Säg till mig att det där inte är Martin Björk. What? Det är ju han. Oh, jävlar. Intimt med Björken alltså. Ja, nu är det intimt med Björken. Let's go. Yeah. Vi börjar fan få fame utav att vara med Franklin alltså. Ja, vi har börjat komma in i branschen här. Jump in the car you fucker. Ej, båda språket. Tänkte jag skulle ta en liten annan approach idag. Sist en liten rutten skit. Nej. Nej, den här är jättelångsam ju. Skulle jag ha tänkt på innan. Ja, kommer nog fan före dig ändå. Nej, det gör du inte alls. Jo, det gör jag fan. Den här är fan snabb. Nej. Jo. Nej. Det kommer knocka tjej, knocka tjej, knocka tjej. Jonas, oh my god, oh my god. Oh shit, oh, de är här. Shit. Jag har han, jag har lawyer. Jonas, kom. Ja, jag kommer, jag kommer. Ohohoho. Ja, nu är du inte så jävla cool längre, va? Vänta, hörde du det där? Jag tror han har vaknat i bagageluckan. Nej. Jo. Jag försöker knocka han genom att köra vilt liksom så att han slår i huvudet. Nej, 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 vi är fast. Nej. Vi är legit fast, Jonas. Nej, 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 det är vi inte alls det. Jag löser det här. Aj. Ej, ej, ej. Johan, Johan. Tack, Jonas. Tack, Jonas. Du gav en ramp till mig. Okej, okay, och nu så skjuter jag upp dig med den här. Jag åker dit. Det blir för jobbigt att hämta dig. Hey, crash some crypto douche cocktails. Let's go. Okay, Jonas. Mm-hmm. Nu jävlar. Let's do this for Frankly. On gang. Vi ska sälja den här bilen till honom, tror jag. Nu får du inte krocka den då. Nej, exakt. Aj. Nu måste du repara den också. Mm. Var försiktig nu. Mm. Go to the billionaire's mansion. Men va? Vi skulle ge någon jävla... Va? Nu har vi ju failat i princip. Ah, ja, vi går väl in då. Så jag vill typ ska vi om? Och se om man kunde klara det utan att attackera. Ja. Ja, vi dör dem. Men Jonas! Fan, vad kunde jag dö? Nej, får vi börja här? Jag vågar inte röra mig. Tja. Jag lugna dig. Vadå? Jag vill bara prata. Stay cool, stay cool. Leo vinka. Rock and roll! Vi ska säga inte sticka ut. Vi ställer oss och badar i fontänen. Trash the party. Vänta, va? Vänta, kom här till hörnet, Jonas. Kom här. Shit! Hej, kolla Martin Björk!
Martin Björk är en privathelikopter. Det var Björken hela tiden. Det var han som hade tatt den och skulle sälja NFT. Vi måste dra. Yep. Hey, bring down a chopper. Tänk att vi ska döda Martin Björk nu. Ja, eller inte. Det här känns inte rätt. Det är för intimt. Ja. Istället för att lukta armarna så får man döda han. Nej! Ja, jag ramlade av. Ja. Helikoptern är på väg ner nu. Vi får ta en bil och så hämtar jag dig i den bilen sen. Men alltså fan Johan, jag vill ju vara med. Ja, jag ska hämta dig. Kör mot mig om du har en bil. Jag har en jävla cola lastbil. Varför tog du den? Men ja, det är inget bättre. Hoppa in! Nej, nu kör jag med den här. Ja, okej. Okay. Jag kan hjälpa dig. Tack så fan. Nej! Nej, Johan! Han drar ju! Nej, jag kommer inte upp! In! Jag kan inte! Nej! In! Alltså, om vi bara kommer tillräckligt nära så släpper du av mig så skjuter jag en RPG på en. Så ja, det var det jag tänkte göra förut, men då hade vi alldeles för mycket fart. Och med fart så menar jag prutt då. Ja. Fy fan, tråkigt. Men barnen älskar det. Jonas. Alltså. Hey, nu! Kolla här! Jag når inte dit. Ja, hoppa in. Ja, vi åker ju till bron. Han är ju vid bron typ, vi åker dit. Oh, det är för fan räse mackapärer där nere. Jaha, det är så jetpacks där. Jetpacks. Jävlar, jag landade på. Nej, det var ju vårt sista liv. Ska jag försöka klara det här menar du? Ja, gör det. Bra Jonas. Ladies and gentlemen, we got him. Vad är han? Där är Martin! Åh, nu jävlar ska jag inte lukta i armhålorna. All right, deliver the phone to the agents, hey. När jag blir stor ska jag bli en bil. En räsebil. Wow. Åh, fan alltså. Jag förlorar Johan på vägen. Men jag hoppas i alla fall att Franklin blir glad. Jag är död. Va? Jag är död. Du kan inte prata om du är död. Jag är död. All right. Wow, vi klarar det! Yeah! Men det känns som att jag leker med er. Och jävlar, vi är redan framme. Hey, you looking for me, son? Oh, oj, jag kör över här, men han fortsätter prata. What the fuck? Det här är min Franklins förra hus, för fan. Take out the dealers. Jävlar! Ja, vi ska ta vännen. Kom. Ja. This man is a gangster. Ja, han är fan en gangster så. Det är sjukt. Kolla vad gangster han är. Han håller inte ens någonting. Han bara hänger ut. Vi kommer aldrig komma undan. Nej. Speciellt inte med mig som driver. That's right. Kör in höger nu. Det är lugnt. Nej, jag kastar en granat! Nej! Nej! Men nu kommer vi aldrig komma ut härifrån. Jag var ju på väg ut. Kom igen! Du har en polis som skjuter på dig, vet du? Åh, jävlar, det hade jag. Det hade jag. Jag kan hjälpa dig härifrån. Oh, kom igen! I got you! Oh, vänta, nej, I got you! Nej! I got you! Nu, oh! låt mig vara nu. Nej, men vad fan, vad är det du inte förstår med låt mig vara? Nu. Kommer du ner hit? Det är ett hål här ner till motorvägen. Jag kan hoppa in. Nej, här. För jag dör av polisen nu. Ja, men jag tar bilen för jag har ingen polis efter mig. Så du borde bara dö och så tar jag bilen bara. Så jag ligger här och blir mosad av massa andra bilar. Ska jag hjälpa dig? Nej, för då kommer du bli efterlyst. Nej, nu blir jag efterlyst. Ja, jag hoppar ut. Oj, jag somnar visst bakom ratten. Oj. Men kommer först. Hej, mission pass. Vad är det som ser ut, Jonas? Lite julklappar. Fan, hur aktiverar man dem? Molotov kanske.